Rectangle ABEF er lik forming med rektangen ABCD. Beregna orien av rektangen ABEF. Så om vi tenker så her, ABEF, ABCD først, gjør så her. Så. Så. Då har vi 6 här och vi har 10 här. Och sen vi vet att det är lika, de är lika långa där. Så har vi mindre då. Okay. Det här är ju A, nej, B, A, B, C, D. Och den här nu, det är ju A, B. De långa är ju A, B. Och sen E, F. Så. F och E är ju 6. Och A, F, det vet vi inte. Okej. Därför är det den som vi måste räkna. För att kunna hitta arean. Basen gånger höjden. Okej. Så räknar vi först X. Då har vi x genom 6, är lika med alltså de här två, är lika med 6 genom 10. Förenklar vi det med 2, så får vi x genom 6 är lika med 3 femtedelar. Multiplicerar vi med 6, så får vi x är lika med 18 femtedelar, eller i decimal. Är ju 3,6. Ja, 3,6. Det är ju 15 och sen 3 femtedelar kvar. Så. Centimeter. Så arean nu är lika med basen gånger höjden. Basen är ju 6. Höjden är ju 3,6. Så har vi 36 gånger 6 är ju 6, 3, 18, 19, 20, 21. 21,6 kvadratcentimeter.